Marcus Albeck säga det. Kim Källström klädde densamma. Och då kan tyskarna kanske kontra för ett femte mål. Nej, det blir inte så. Bollen är i svensk ägo. Kim Källström med ett inspel mot straff. Och tänkte Ibrahimovic som nickar bollen bra i mål. Zlatan Ibrahimovic i mål för Sverige. Nickar in reducering till 4-1 i den 62 minuten. Källström igen. Ny boll in. Den här gången mot Lustig. Lustig får chansen. Och Lustig gör mål. Han gör mål. Mikael Lustig gör mål. Hans andra landslag. Källström. Ny boll in. Zlatan är där. Rasmus är mål! I mål! I mål! Sverige är tillbaka! Sverige är tillbaka! Vi var uträknade. Utslagna. I den 22 minuten, Kim Källström, svenskt 1-0 alltså. Och vi pausnackar nu med Källström, precis som i lördags. Kim som kliver fram här, det är han som skjuter! Till 1-1 mål just nu, titta bara på det svenska, Källströms 2-1. Ja, det är underbart. Det är så där vill man gärna se. Det är perfekt. Vägpass tillbaks till, alltså från Ljungberg, och lägga ner den med sin vänster. Betydligt fler folk i muren. Och ganska svårt att lägga den nu. Men ja. Sånt mål! Ja, det är en makalösa mål vi har fått se. Vad ska man säga? Ja, det var inte kraftigt. Källström tar bredbent sats och lurar sedan en hel nation. Framlusande Olof Mellberg och Kola Toivonen hjälper till, och tidig ledning för Sverige. Kim Källström, han satte den här hårt och distinkt till 1-0. Källström. Ja, följer upp ett anfall med ett fint skott i bortre gaven, så nästan ut att kunna bli ett motlägg. Men det här är snyggt. Ja, 70 minuten. Chippen, Christian Wilhelmsson alltså. Chippen från Kim, första är väldigt, väldigt känslig och sen kom igen. Och det första han gjorde, det var att göra mål. Det dröjde bara ett par minuter. Vi är i den 7:e matchminuten, Zlatan Ibrahimovic 1-0. Fint framspelad av Kim Källström. Lugn och bra matchen igenom med det här inlägget. Bollen når Pontus Wernbloom. Det är en Samarino-back som knuffar till Wernbloom. Målvakten kommer ur balans och Sverige har 3. Seitz, Konča Niklić, 1-1 situation, alleine von Neuer, 2-0. Källström, och här är Zlatan, och här är det Zlatan-mål igen! Han gör hattrick! Ström. Ibrahimovic vinkar.